Vi kallar det för en entreprenörskapsdag där ungdomarna ska träna på sina entreprenöriella förmågor. Typ problemlösning, kreativitet, samarbete. De har fått ett case som de ska lösa som handlar om hur skapar vi en plats där du som ung och ni unga trivs och mår bra, och med fokus på det här FNs klimatmål nummer 3 om god hälsa och välbefinnande. Det är jätteviktigt att de får möjligheten att utveckla de förmågorna i skolan och koppla på näringslivet, samverkan mellan skola och näringsliv, att de får träffa riktiga entreprenörer här som sitter i juryn och är ute i verkligheten. Vi ska göra som ett typ köpcenter där man liksom, alltså, kan ha kul typ. Så vi ska göra vi håller på att göra en presentation och sen de andra tre gruppen gör en typ prototyp på det, hur det ska se ut. Jag vill på att göra en vattenpark ute på Gränäs. På sommaren så drar det många turister hit som vill bada. Och då kan det vara en stor attraktion att ha vattenpark i vattnet. Ja, det är bra för oss att vi får veta hur det känns att påverka i samhället. Vi har då gjort ett café. Då kan man åka så här linbana ner och rulltrappa upp här. För här är linbanan. Ja, men alltså det roligaste var nog, ja, men alltså det var tanken, man kan utöka själva den första tanken till kaféet så man kan lägga till saker, ja, men som linbanan och alltså man kan få mer saker. Det svåraste skulle jag säga var själva komma på idén. Ja, komma på och att bygga upp prototypen skulle jag säga var det svåraste. Vi hade lite ont om tid också, så det var nog mest det där. Det har varit jättehäftigt. Superroligt att se eleverna som har, de har skapat, de har haft kreativa idéer, de har bollat, de har brainstormat. Ja, det har varit jättekul. Jag tänker att det är upp till oss också som lärare att plocka vidare eller ta det här med i undervisningen. Och SO-lärarna har ju varit aktiva förut i det här. Så jag tänker att de vet vad som har hänt idag och kommer att plocka upp det i sina ämnen. Jag som är slöjdlärare kommer definitivt plocka upp det, för det här har ju varit en dag av slöjd. Problemlösning är ju slöjd. Liksom. Ja, den är det alltså. Hashtag framtidsfrön.